Ja, välkomna tillbaka. Vi börjar vår säsong och den här veckans första tema har vi valt att kalla Me Too ett år senare. Vi har tänkt, eftersom jag gjorde väldigt mycket kring inte minst kvinnorna och deras vittnesmål för ett år sedan och även i våras, så tänkte vi att vi skulle vrida och vända på de olika perspektiven kring Me Too. Idag så är det en dom som är särskilt intressant och det är domen mot en person som kallades för kulturprofilen. Han heter Jean-Claude Arnault och han häktades i förra veckan misstänkt för våldtäkt och framförallt, det var två våldtäkter, en och samma kvinna, men det är framförallt en våldtäkt som står i fokus. Vi ska titta lite grann på vad som hände kring den så kallade kulturprofilen. DN-artikeln slår ner som en bomb november 2017. Ett stort antal kvinnor anklagar den så kallade kulturprofilen för sexuella övergrepp. Övergrepp som han själv förnekar. Den anklagade mannen, Jean-Claude Arnault, har täta band till Svenska Akademin. Och detta blir starten för den värsta krisen i akademins historia. Jag röker, ni kommer att dö! I juni åtalas Jean-Claude Arnault för att vid två olika tillfällen ha våldtagit en och samma kvinna. Vid ena tillfället ska han genom våldsamt beteende ha tvingat henne till både oralsex och samlag. Och vid det andra ska han ha våldtagit henne medan hon sov. Båda övergreppen har enligt åtalet skett i hans övernattningslägenhet i Stockholm 2011. Själv nekar han till alla anklagelser. Ja, och då har jag bjudit in Katarina Wenstam. Välkommen hit. Du är författare och debattör. Har följt det här fallet och många liknande. Ulrika Borg som är advokat och även har varit målsägande biträde i den här typen av rättegångar. Bara spontant, vad tror ni om en dom? Det hände för ganska länge sedan, vilket brukar anses vara försvårande. Ja, samtidigt så har ju åklagaren lagt fram också en väldigt omfattande stödbevisning för åtalet och där det då är vittnen som den här kvinnan har berättat för vad hon har varit med om och de är samstämmiga och de är inte liksom beroende av varandra och sådär. Så att man har också en tung bevisning. Och det är framförallt en av de här våldtäktsåtalen som står i fokus här. Mm. För det brukar ju sägas att det är nästan omöjligt att både väcka åtal och driva det till en rättegång när det har hänt för så länge sedan. Håller du med om det? Nej, det gör jag inte. Och jag vet inte egentligen om det är så. Så bevisningen förlorar ju lite i värde ju längre tid det går. För vi tänker att man har berättat för någon. I våldtäktsmål så är det ju väldigt sällan någon som har suttit och gluttat och sett vad som har hänt. Men om en målsägande har berättat någonting så kan det ju bli så att man snackar sig insemellan, man låter sig påverkas i det här målet av vad som har skrivits och så. Men det gör att det kan bli lite svårare, men det är inte alls omöjligt. Vi ska gå till Stockholms tingsrätt och där Matilda Skröder står och väntar på att domen ska delas ut. Matilda, vad kan du säga så här långt? Det man kan säga är att det är ett stort intresse för den här domen som ska delas ut här i Stockholms tingsrätt bakom mig bara om några minuter. Det är fullt med journalister som står tillsammans här med mig och väntar på att luckan ska öppnas och den här domen då ska delas ut. Så bara om några minuter så förhoppningsvis så kommer vi få domen här och kunna berätta för er och tittarna vad domen blir. Och nu verkar folk röra sig närmare luckan där. Vi ska se om du kommer åt den här domen så fort som möjligt. Då ska vi se här. Den brott som den tilltalade döms för, våldtäkt, döms han brottsbalken i sin lydelse för 1 juli 2013. Nu ska vi se vad påföljden blir här också. Han åtalas för en av våldtäkterna och frikänns för en av våldtäkterna. Och påföljden blir 2 års fängelse, står det här. Det står också att Jean-Claude Arnault ska betala skadestånd till målsägandet på 115 000 kronor plus ränta på beloppet. Och det är det som står det här. Jag lämnar tillbaka till er så ska jag försöka läsa vidare och se vad jag får fram av domen. Tack Matilda. Fällande dom, är ni förvånade? Nej, inte sen häktningen förra veckan och egentligen inte sen jag läste. Tidigare när jag läst förundersökningen så har han nog ändå tyckt att det finns så mycket i den här, så mycket graverande mot honom. Så att det är bra att det har blivit så här.
Vad säger du spontant när du hör det? Jag har inte som du läst förundersökningen. Jag har bara läst stämningsansökan innan. Och jag måste säga att jag blev förvånad förra veckan när det kom ett häktningsbeslut. Men det beror ju på att har varit med i rättegången. Det är otroligt svårt att veta sig utifrån. Uppenbarligen är det så att åklagaren har rätt på en punkt men inte på den andra. Då. Det handlar ju om värderingen. Och nu är värderingar av vittnesmålen och trovärdighet. För det är ju det handlar om i den här typen av mål. Det är väl därför de är så svåra, att det är just trovärdighet. Jo, men det är ju det, de här som jag pratar om, vittnena som är stödbevisningen. Det som de har kunnat berätta om under rättegången, åtminstone om man utgår från att det har varit ungefär samma sak. Vi har ju inte varit inne under rättegången, det har ju varit lyckta dörrar. Men där är det ju framförallt den första våldtäkten som de har kunnat ge stödbevisning till. Så det kanske också förklarar då varför det blev fällande dom. Det lär vara en terapeut bland annat som... Det finns en minnesanteckning bland annat från terapeuten som också då är skriftlig bevisning efter ett besök som hon gjorde hos honom. Nu ska vi säga att det här är första instans, det är tingsrätten och kommer förmodligen att överklagas. Tror du att det kommer bli annorlunda när hur man bedömer det när det bara är jurister med? Jättesvårt att säga. Ja, det är ju nämndemän hovrätten också, men det är fler jurister. Men man brukar ju säga att, om man säger uttrycker sig lite slarvigt, att det på något sätt skulle vara en strängare bevisvärdering i hovrätten. Det är väl så att det är inte så särskilt många domar som ändras, för att vi har ett system där vi spelar upp ljud- och bildfiler från tingsrätten. Så egentligen är det inte så mycket som behöver hända mellan tingsrätt och hovrätt. Men jag är nog av samma uppfattning som du, att det handlar om den här minnesanteckningen. Och när jag läste åtalet så tänkte jag att det är väl kanske det handlar om. Nu får vi kanske facit här. Nu kommer domen in här, så får vi se om ni kan samsa. Vi kan väl, medan ni bländrar och samsas om det där, så går jag tillbaka till Matilda som står utanför tingsrätten. Matilda, har du hunnit läsa mer? Ja, jag har hunnit skumma igenom domen som bara kom för några minuter sedan. Det är ganska många sidor där det står med dombeslutet. Men han döms som sagt för en av våldtäkterna och frias för en. Och den han döms för, det är den första målet då, som rör den 5 oktober 2011. Så nästan exakt 7 år sedan. Och det är det första fallet då där han ska, Jean-Claude Danois och den här målsäganden ska ha varit hemma hos henne. Och då ska de ha det ska pågått då en våldtäkt som han nu döms för. Han döms för 2 år. Och det är det fallet som han då häktades för förra veckan också, sista dagen på rättegången. Och det var också det här som många då experter inför trodde att han skulle dömas för, om han skulle dömas för något. Det är det finns 7 stycken vittnen som har varit i rättegången under förra veckan och vittnat för den här kvinnan. Så att han döms alltså för 2 års fängelse och för skadestånd. Och det är en av våldtäkterna som ska ha skett den 5 oktober 2011. Och det är så långt som jag har hunnit se i det här långa dombeslutet. Kan du säga något mer, Matilda, om hur uppmärksamheten har varit kring rättegången och det här målet? För det är ju ett väldigt uppmärksammat mål. Ja, men det är det verkligen. Det har varit stor uppmärksamhet. Jag har inte rapporterat här från Stockholms tingsrätt innan, men de kollegor jag har pratat med har ju sagt att det har varit internationell press och stor uppmärksamhet kring det här fallet. Inte minst i och med att kulturprofilen Jean-Claude Danois har kopplingar till Svenska Akademin, och det har påverkat då bland annat hur det här litteraturpriset ska delas ut eller inte, så har det varit internationell press som har varit väldigt intresserade av det här fallet. Idag har det också varit mycket journalister här som, ni kanske såg det, nästan ryckte till sig domen för att få se så snabbt som möjligt. Och just nu står många kollegor här bredvid mig och försöker läsa igenom och skumma igenom den här domen. Vi ska också säga att 11:15 nu så har många gått iväg, för då ska nämligen domstolen hålla en presskonferens här i tingsrätten för att förklara sin dom lite mer. Så därför har många också av mina kollegor börjat gå ditåt. Men förhoppningsvis så kommer man få svar mer när man hinner läsa igenom hela domen. Tack, Matilda. Och då kan vi väl säga att vi sänder naturligtvis TV4 Live från den presskonferensen också. Och även i nyheterna senare ikväll kommer det här vara en av de uppmärksammade nyheterna. Men hörni, ni har hunnit läsa lite mer här, Katarina Wenstam och Ulrika Borg. Det är väldigt omfattande dom. Reagerat på, eller? Men det är precis det här som vi pratade om, att det då blev en fällande dom när det gäller den första våldtäkten. Och, ja, men en sak som ju lyfts fram av tingsrätten är ju att hon har, alltså målsägaren har gett ett väldigt trovärdigt intryck, och att man anser att liksom det finns tillförlitlighet i allting hon berättar. Men att när det gäller våldtäkt nummer 2, där finns det lite mer
frågetecken som har att göra med berusningsgrad och också att det, liksom, det skiljer sig lite grann mellan vad hon har sagt i polisförhör och i rätten. Men att det kanske framförallt också är det här vi pratade om tidigare med tidsaspekten också, det ligger långt tillbaka i tiden. Det är väl viktigt att påpeka att Jean-Claude Danault förnekar brott. Han förnekar brott. Mm. Och vi, som sagt, detta är som du sa förut också, detta är första instans. Det kan ju mycket väl överklagas. Hur mycket av det här tror ni... Hur mycket påverkas domstolen av MeToo-rörelsen som har varit enorm över hela världen? Jag skulle säga och uppmärksamheten kring Svenska Akademin och det som har hänt. Ja, alltså det är ju så här. Jag är människa och advokat och åklagaren är också det. Domstolens ledamöter är också människor. Det är klart att vi är inte några robotar, vi som ägnar oss åt juridik. Samtidigt så är det ju så att domare är erfarna och domare leder förhandlingen. Så att det som är det tydligaste är ju att man försöker bara se till bevisningen i just det här fallet. Vi påverkas, men jag tror inte att det har en utgång i det här målet. Det är nog min ärliga uppfattning. Mm. Mm. Nej, men jag tror så här att det som man ibland kanske glömmer när det gäller MeToo, som inte bara handlar om de enskilda vittnesmålen, det är också att hela samhället har påverkats utav till exempel hur vi ser på offerbeteende. Det har alltid varit så att tjejer som har blivit utsatta för sexuella övergrepp har blivit väldigt ifrågasatta för ja, men varför gav du inte honom bara en örfil eller varför gick du inte därifrån eller varför fortsatte du träffa honom och sådär. Och i liksom den massiva bevakning som har varit det senaste året när vi inte bara har pratat om MeToo utan vi har också pratat om till exempel frozen fright, alltså att bli paralyserad, som gör att om man skulle säga så här, rättsväsendet kanske har blivit påverkad av MeToo, men inte den bemärkelsen att man bara liksom skulle slänga in gärningsmän utan att ställa några frågor och låsa dörren och kasta bort nyckeln, utan snarare i form av att nu pratar vi om sexuella övergrepp på ett annat sätt med, jag brukar säga så här, det ska fortfarande vara väldigt höga beviskrav när det gäller våldtäkter, men vi måste sänka kraven på offret. Alltså vi har haft så otroligt höga krav på att hon ska bete sig på ett visst sätt. Och där har vi idag en lite mer nyanserad debatt, tycker jag. Håller du med om det? Till en del. Jag har ju ägnat mig åt den här typen av juridik, kanske inte bara sexualmål, men brottmål i ganska många år vid det här laget. Och jag tror att förändringen kanske har skett tidigare, att MeToo kanske är kulmen på den förändringen. Det har på vilket sätt har du sett förändring? Alltså det ser annorlunda ut. För 20 år sedan så hölls inte polisförhören på samma sätt. I vissa lägen kunde det vara ganska barska förhör redan hos polisen, vilket leder till att målsägaren kanske vill vända på klacken och gå därifrån. Man har gått massa utbildningar både hos polis, åklagare, advokater, domare. Så jag är nog av den uppfattningen att förändringen har skett tidigare. Men det som har varit bra med MeToo-rörelsen, det är ju att den här skämsfaktorn, den är väl i stort sett helt borta nu. Den har flyttats där den hör hemma hos gärningsmännen. För ja, några... men om vi pratar om de som är misstänkta innan du har dömts ännu och vissa blir frikända, så har det ändå varit så att många tjejer eller kvinnor är av den uppfattningen att det är ingen idé att gå och berätta. Nej. Därför att det kommer ändå inte bli någonting, och det är inte min uppfattning, utan det finns väldigt många åtal och även vanliga polisutredningar som faktiskt leder till fällande dom. Kommer det här ha betydelse? Det här hände för 7 år sedan. Och många tror att det är ingen idé, som du säger. Det kanske får folk att tänka att man kan göra en polisanmälan och sen får det ju prövas. Och då är det ju ingen teknisk bevisning som man kan åberopa förmodligen, utan det handlar om vittnen. Ja, det enda som finns, om man skulle säga så, teknisk bevisning, det är då en minnesanteckning hos en terapeut som är skriftligt. Men visst är det så att jag tror att det är verkligen viktigt också att hela tiden säga det här som du säger, Ulrika, att verkligen också poängtera att det är inte så att alla våldtäktsmål slutar i friande domar eller att man blir illa bemött när man kommer till polisen. Att idag är det verkligen väldigt, väldigt stor skillnad. Jag har också hållit på med de här frågorna i 20 år och kan se en enormt stor skillnad, framförallt hos polisen i bemötandet. Vad tror ni om MeToo i stort? Det blev ju en enorm rörelse över hela världen och väldigt stor här i Sverige med de här många tusentals vittnesmålen av kvinnor som vittnade om vad de hade varit med om. Tror ni att det har förändrat attityder? Det är lätt att det blir någonting som sen bara faller tillbaka i ett gammalt vanligt mönster. Jo, men absolut. Jag brukar säga att det är liksom de många tusentals vittnesmål som kom både från kvinnor i Sverige och från andra länder. De har ju i också en samstämmighet gett liksom varje enskild kvinna liksom en annan kanske styrka att känna så här, jag är inte ensam, för det är det som också är hela grunden till formuleringen MeToo, att så många andra säger jag också, jag har också varit där, och att det ger också
en bärighet till varje enskild kvinna att orka anmäla, att våga och så. Så att jag är helt övertygad om att man märker av stora attitydförändringar. Mm. Du vet, jag har blivit lite nästan arg på den här uppfattningen om att det inte är så många som fälls. För ja, du har sagt att det är en myt egentligen. Alltså när det gäller, ja, det är, jag tycker att det är väldigt sorgligt när det går omkring unga kvinnor idag och tror att situationen är sån att det är ingen idé att anmäla och det kommer aldrig leda någonstans. Och det här stämmer inte, det ser inte ut så. Och när vi pratar om att vi har så oerhört många våldtäktsanmälningar som inte leder någonstans, då måste man lyssna på vad forskarna säger. Och det faktum att i Sverige så har vi har vidgat lagen för vad som är straffbart, vad som är sexuella brott. Så till skillnad från många andra länder så har vi täckt in ganska mycket mer. Och det gör ju också att folk anmäler flera anmälningar kommer in jämfört med andra länder och jämfört med hur lagstiftningen har sett ut tidigare. Mm. Och när jag knallade hem efter krogen på lätt på lyran när man var 20, alltså faran är inte större idag än vad den var tidigare. Och det sorgliga är att det är väldigt många som tror det. Mm. Tjejer går omkring med nyckelknipp i handen för att de ska kunna slå någon angripare och deras uppfattning är att det finns våldtäktsmän och förövare i stort sett överallt. Det är väldigt tråkigt. Ja, och dessutom att det blir så snedvridet med att man ska, liksom, vad ska vi säga, skydda sig ut i mörkret på gatorna när till exempel den våldtäkten vi diskuterar nu där det ju faktiskt handlar om att hon frivilligt har följt med honom hem för att tanken var att det skulle bli frivilliga sexuella aktiviteter men att han våldtog henne och gjorde saker mot henne som hon inte ville. Så att det är ju också då skyddar ingen pepparspray eller då skyddar det inte att ha klackarna i händerna eller så där. Och där har det skett en attitydförändring i. Absolut. Men jag tror också precis som du säger, det finns också en väldigt liksom skrämselpropaganda kring våldtäkt som också drivs av väldigt starka politiska krafter och man utnämner Sverige till våldtäktshuvudstaden i världen eller och det har ju snarare att göra med liksom att man försöker göra kvinnor mer rädda än vad vi kanske behöver vara. Att kvinnor i Sverige i mycket högre utsträckning kanske än i många andra länder vågar faktiskt anmäla. Mm. Därför att det dels så vet man att man blir respekterad när man kommer till polisstationen och till sjukhuset om det är aktuellt. Och sen så vet man att man har liksom rättsstaten med sig samt att man har människor runt omkring sig som inte tycker att du får skylla dig själv eller att du är någon sorts hora om du råkar ut för det här. Så ser det ut i många länder. Mm. Och därför tror jag att MeToo kanske har fått större bäring i andra länder än vad den kanske har gjort i Sverige. Men samtidigt så ser man ju gång på gång också tjejer som även om de är färre idag så är det fortfarande så att det är tjejer som vittnar om ett bemötande som är lite grann av ett lotteri skulle jag säga. Där de flesta blir väl bemötta men du kan lika väl liksom stöta på någon som är ganska, liksom, har en ganska sunkig kvinnosyn också. Även om de är betydligt färre idag. Mm. Hörrni, vi ska prata hela veckan faktiskt om det har förändrat attityder MeToo. Om männen, inte minst de som också hängdes ut med namn och bild, var det nödvändigt? Vi har pratat, du och jag, Katarina, om att det här enorma skådespelarskorna-upproret... Tystnadtagning visar också på att den kraften i många anonyma ledde också till stora förändringar. Ja, det kan finnas lika mycket kraft kanske i att säga vi vet vilka ni är, som ju var det som tystnadtagning väldigt mycket... Liksom. Mm. Hade som de pumpade ut och liksom sa att de vet vilka de är. De här männen vet att kvinnorna vet vilka de är. Cheferna vet vilka de är. Så att deras tid när det gäller att bete sig hur som helst på inspelningsplatser eller runt omkring, den är faktiskt förbi för att toleransen är liksom borta nu. Men det behöver inte sluta med att man liksom namnger någon på en löpsedel. Tack så länge hörni för att ni kom. Och som sagt, vi fortsätter hela veckan här och tittar på MeToo ett år senare och det vi nyss såg var alltså att Jean-Claude Arnault som har kallats kulturprofilen, det blev en fällande dom och påföljden blev 2 års fängelse. Han förnekar brott ska vi säga också.